Kattpojken! Ugly! Gecko! Gecko! Kör på! De räddar vår dag hela natten lång. De visar vägen, små hjältar på gång. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Inte långa ska vi många skurkar fånga. Men vad rimmar på fånga? Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Kramas hjältar, vi är kramas hjältar. Pyjamashjältarna! Sakta ner, kattpojken! Wow! Kolla in den otroliga barnpokalen! Jag vill verkligen vinna den! Men tävlingarna är svåra. Ägget i skeden, trebensloppet, bolllöpningsloppet. Men om jag hade min kattpojkefart skulle jag vinna pokalen lätt. I en vanlig Oscarfart har jag inte en chans. Den snabbaste vinner jämt. Det är inte alla otroliga barnpokaler som vinns med fart. Har du aldrig hört talas om sakta och säkert vinner loppet? Glöm det! De snabbaste fötterna vinner varje gång. Oscar, du springer åt fel håll. Tävlingen är här på idrottsplatsen. Åh, ja, jag kommer ändå innanför er. Kom igen! Pokalen, den är borta. Kolla, mini-ninja får ett spår. Så nattningen har stulit den. Vi måste ta tillbaka den. Pyjamashjältarna, vi är på gång. Vi räddar dagen hela natten lång. Natt i staden. Och ett modigt gäng med hjältar är redo att möta hemska skurkar och hindra dem från att förstöra din dag. Amanda, hon blir... Ugglis! Ja! Jens, han blir... Oscar, han blir... Kattpojken! Pyjamashjältarna! Kolla, mininjor! Men varför tränar de? Det har säkert något att göra med den stulna pokalen. Mot kattbilen! Vi vet att du tog den otroliga barnpokalen, nattninjan. Ge tillbaka den på en gång. Visst, pyjamasback. Om ni lyckas slå mig i tre tävlingar. Den som vinner flest får pokalen. Och det kommer bli jag, för att jag är ju bäst. Glöm det. Ingen kan slå mig. Jag är kattpojken, nattens snabbaste hjälte. Då är du välkommen till den otroliga utmaningspokalen. Där jag, nattninjan, bevisar att jag är den bästa tävlande natten någonsin sett. Måntjejen, vad vill du då? Jo, jag tänkte att en rutten tävling behövde en rutten domare. Som mig. En skurk som domare? Glöm det, hon kommer låta dig vinna. Åh, det är sant. Gilla läget, pyjamaspacket. Vi är med. Med min fart kommer vi så långt före att till och med måntjejen måste erkänna att vi vann. Utmärkt. Så, var är pokalen? Jag vill gärna se den. Inte just nu. Men du kan ta en riktigt lång titt på den när jag har vunnit. Hitta pokalen, Mal. Den är säkert skinande och underbar. Och alla skinande och underbara saker borde vara mina. I första loppet bär varje tävlande ett ägg till banans slut. På en sked! Va? Men... Må den styggaste tävlande vinna! Klara! Färdiga! Gå! Här kommer jag! Sakta och säkert vinner, minns du? Men jag måste komma ikapp. Nu är det dags att sätta plattan i mattan. Superkatt, fart! Sakta ner, kattpojken!
borde kallas för nattvinjan. Nu har jag vunnit ett lopp och det är två kvar. Vi kan ha förlorat det här loppet, men jag ska se till att vi vinner nästa. Det är dags för tävling nummer två. Men hur ska vi kunna springa när vi är ihopbundna så här? Jag vet inte. Det verkar enkelt tycker jag. Men, det där är fusk ju. Jag tänker tillåta det. Vad förväntade ni er? Jag är en skurk. Klara, färdiga, gå! Har ni hittat pokalen? Fortsätt leta då. Jag vill ha den. Kattpojken, du måste superkatt hoppa samtidigt som jag flyger så vi båda lyfter gecko. Okej, men skynda. På tre, ett, två. Vänta, kattpojken! Jag är stark, men jag är inte töjbar. Vi provar igen, men ta det lugnt. Okej. Nu måste vi gå i takt med varandra. En, två, ett, två, ett, två, ett, två, ett, två, ett. Ett, två, ett, två. Tills jag kletiskt kvättar då. Åh, det är ninja fuskis. Ingen fara, vi är med i loppet än. På tre. Ett, två, tre. Ett, två, ett, två, ett, två, ett, två, ett, va? Ett, två. Jag tyckte ni sa att vi hann med en rast. Nej, nej, nej. Du hade rätt, vi kommer vinna. Va? Oh-oh. Men bara om vi springer jättefort den sista biten. Kom igen! Åh oh, nej! Men! Kattpojken, vi förlorade nästan. Men det gjorde vi inte, vi vann. Ja, tyvärr ninjis. Åh, det är bara ert fel, mini-ninjor. Wow! Okej. Ett lopp vunnit till ninjis och ett lopp vunnit av pyjamaspacket. Så, den som vinner sista loppet vinner pokalen. Vi får inte förlora. Och eftersom ni värdelösa malare inte hittat pokalen är det här upp till mig. Goda nyheter, jag är med i tävlingen. Va? Ingen fara ninjis, jag ser bara till att du vinner. Om jag inte råkar vinna över honom. Du sa att vi skulle möta måntjejen också. Ledsen fjädris. Ni sa att hon fick döma, så hon bestämmer reglerna. Okej. Okay. En tävlande ur varje lag måste balansera på de här stora bollarna. Åh, ja, ja! Ingen balanserar som en katt. Okej. Okay. Men kom ihåg nu. Sakta och säkert. På era platser, färdiga, gå! Om jag vill ha den otroliga barnpokalen måste jag skynda på. Superkast, bort! Jag rullar för fort! Jag kan inte stanna! Din luriga lurendrejare! Jag skulle ju vinna! Oj! Det hjälpte ju inte alls att springa fort. Om vi ska få tillbaka pokalen måste jag göra det sakta och säkert. Det är dags att bli en hjälte! Du, vi har vunnit ett lopp var, så det är oavgjort. Vi behöver en sista otrolig utmaning och den som vinner den vinner pokalen. Okej, vi tävlar härifrån till sportfältet på de här stora bollarna. Vad är så otroligt med det? Ja, vi har ju redan gjort det. Men har ni gjort det medan ni bar ett stort ägg på en sked? Lätt som en plätt. Okej, men med mini-ninjor på huvudena. Det här blir ju enkelt. Katsans pojken kommer göra bort sig igen. Så jag vinner. Glöm det, jag vinner. Yeah!
Jag vet. Sakta och säkert. Aj, aj, aj! Sakta och säkert, sakta och säkert. Rör på dig eller förlora, slöbock! Den här tillhör dagtiden. Pyjamashjältarna ropar hurra! För mitt i natten så räddar vi dag! Ja! Oscar vinner otroliga barnpokalen. Va? Oscar! Oscar!